Han ser jättesnabb ut. Som en sån här Killian Jornet. Motiverad nu när jag hör att Tran och Mo kollar mina filmer. Jag har ingen. Åh fan, jag får inte skalla. Skalla den mot sten. Försöker. Hur mycket mossa på det? Oj. Ska jag ta lös för något? Ja, det var stort. Den här då, går den fram? Nej, den måste borta och den bak. Okej. Ska se belagis ut. Det är klister på det. Ja. Det är pappa som har satt på den när jag ska få åka med de äldre grabbarna. Ja, med Simon och dem. Ja. Det är den här killen. Ja, ta av dig huvan som han. Jag har inte tid nu. Nej, okej. Han är äldre. Han har gått flera äldre klasser än mig. Jag har gått med många som är många år äldre än Tobias. Så Tobias är många år yngre än dem. Skönt. Jo, jag är lite grann gänget. Den svage. Den unga killen. Det finns många, många sätt att göra det här. Det här är för att det ska komma in mycket, mycket syra in i belag. Det här är som kallas att mätta skidan. Där, nu är den nog klar. Nu blev det rakt direkt. Det är lycka för mig. När saker bara flyter på så där. Liksom inget krångel. Nu är vi nog snart klara. Jag ska bara ta på mig skidorna och så ska jag stänga in ryggsäcken och sen kan vi väl fara. Ja, det ska ju vara schysst. Ja, då tar vi väl och drar på några. Nu har det fått lite kramsnö här. Sådär. Så. Nu kör vi! We'll be right back.
så jättesnabb ut. Som en sån här Killian Jornet. Nothing to be scared.